Ja, det är ett strålande väder, det får man ju säga. Klimatet är fantastiskt. Ja. I längden kan inte en minoritet stoppa en majoritet från att gå med i NATO. Det håller inte. Vi är 5 partier i Sveriges riksdag som har fattat beslut om att hålla dörren öppen för ett NATO-medlemskap. Det är en bra grund och jag välkomnar om det sker en förändring också i socialdemokratin, säger Ulf Kristersson, Moderaternas partiledare. Sverige ska gå med i NATO så fort som möjligt. Allra helst nu i juni då NATOs toppmöte hålls i Madrid. Det säger Moderaternas partiledare Ulf Kristersson, han är där med Adoptionscentrum, ni vet. Ja, kan det bli bättre? Jaha. Det är upplagt för lyxrevy med farlig dramatik. Ja, man är väl rik som den svenske medborgaren plägar tro. Men också dömd att upptäcka att välståndet är offrat på den falska solidaritetens altare. Vi skriver den 1 april. Det här är alltså inget aprilskämt från Kristerssons sida, även om man kan tro det. Man ska vara försiktig med vad man önskar sig i olika sammanhang. Kristersson, han önskar sig olika konstiga saker, den där människan. Ja. Hur som helst, den 1 april 2022. Det är fredag och det har aldrig varit en så här dramatisk fredag någonsin i människans historia, vill jag påstå. Ja, vad ska vi säga? Då är det dags för ett fredagsmys. Ja, ja, hörni, ni, käraste vänner, största av alla tack för att vi har kommit så här långt tillsammans. Och vi ska ännu så mycket längre framåt längs den här vägen. Det kommer att bli en fantastisk resa utan någon som helst diskussion. Vi ser hur omvärldsutvecklingen spelar oss rakt i händerna på ett helt otroligt sätt. Det är en otroligt noggrann och långsiktig strategisk planering som ligger till grund för den geopolitiska utveckling vi ser nu i vår omvärld. Och för all del som spiller över lite in på Sverige, det är inte helt utan anledning att Kristersson spelar den teater han gör, om vi säger som så. Minsann. Det är tydligt. Så det räcker. Det behöver inte vara så osäkert längre. För många. Och det är bra. Faktiskt. Det är viktigt. Den här osäkerheten, den tär och mal. Och det behövs ingen extra belastning egentligen nu. Även om det för all del går ut på att människor måste se, uppleva, känna sina egna känslor i de här sammanhangen. Det är också en bra grej att veta. Som sagt, det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och ett tack för att ni följer Telegramtjänsten, där vi nu har lanserat en liten podd på anglosaxiska. Så där, och det kan ju vara lite bra kanske att hålla koll på den för er som är intresserade av ämnet. Så vem vet, det kanske slår i utomlands, rätt vad det är. Ja, det verkar ju som att vi har någonting att säga som inte omvärlden har riktigt sett och tagit till sig. Ja, märkligt det där. Ja, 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 vi får se hur det blir. Det blir bra, det är helt säkert i alla fall. Ja. Utomlands då, vad händer egentligen? Hur är det med den här Ukraina-frågan och de här olika falangerna som håller på och grejer och har sig? Typ en rysk kontingent i Ukraina och en någon form av milis som håller på och donar och har sig där. Och reguljära enheter som, ja, jag vet inte. Uppsnappat i flödet av en Jenny Piper då, som utlovat följde den ryska militären i gårdagen upp
det uppgifter man har släppt om skadliga biolaboratorierna i Ukraina och kopplingen till Pentagon samt den nuvarande amerikanska presidentens son Hunter Biden. Och ja, det där. Den ryska militären har nu presenterat dokument som visar Ukrainas intresse av att använda drönare för att leverera vapenbehandlade patogener som utvecklas i USA-finansierade biolaboratorier. Namn på amerikanska tjänstemän som är involverade i biolab-projekten och vilken roll Hunter Biden har haft offentliggjordes också under den speciella briefingen igår. Ett av de viktigaste bevisen var ett brev från det ukrainska företaget Motorsich till den turkiska drönartillverkaren Baykar Makina, tillverkare av Baykar TB2 och Akinci UAV, daterat den 15 december 2021. Ukrainarna frågade specifikt om drönarna kunde bära 20 liter aerosolförsedd nyttolast till en räckvidd på 30 mil eller 300 kilometer, vilket gör dem inom räckhåll för ett dussin ryska storstäder och nästan hela Vitryssland. Vi talar om Kiev-regimens utveckling av tekniska leveranssätt och användning av biologiska vapen med möjlighet att använda dem mot Ryska federationen, säger generallöjtnant Igor Kirillov, befälhavare för de ryska kärnkrafts- och biologiska och kemiska skyddsstyrkorna. Kirillov refererade också till ett amerikanskt patent nummer 8-967-029 för en mekanism för att distribuera aerosoliserade patogener från en drönare. USA svar på en rysk förfrågan 2018 om detta patent förnekade inte dess existens men hävdade att det tekniskt sett inte bröt mot Washingtons skyldigheter enligt fördragen som förbjuder kemiska och biologiska vapen. Nej, man kan ju använda dem för att spraya åkrarna med också sådär. Ja. Kirillov visade undertecknade kontrakt mellan amerikanska statliga myndigheter, Defense Threat Reduction Agency, DTRA, Pentagon, Utrikesdepartementet och det ukrainska hälsoministeriet såväl som de specifika anläggningarna i Ukraina. Pentagon spenderade mer än 30 miljoner dollar för biologisk forskning bara på en ukrainsk anläggning, Folkhälsocentret vid hälsoministeriet. DTRA-tjänstemannen Robert Pope var en av nyckelfigurerna i programmet och författaren till idén om att skapa ett centrallager för särskilt farliga mikroorganismer i Kiev, sa Kirillov. Pentagons biologiska projekt i Ukraina koordinerades av Joanna Wintroll, chef för DTRA-kontoret i Kiev, tills hon lämnade i augusti 2020. Hon ledde projektet UP4, UP6 och UP8 för att studera dödliga patogener, inklusive mjältbrand, Kongo, krimfeber och leptospiros. Den amerikanska myndigheten kontaktpunkt var Ukrainas hälsominister 2016-19, Uljana Suprun, själv amerikansk medborgare, medan en stor mellanhand var den privata entreprenören Black and Veatch, vars kontor i Kiev leddes av Lance Lippincott. En annan Pentagon-entreprenör, Meta Biota, hade också en roll i projektet. Hunter Biden spelade en viktig roll i att skapa en ekonomisk möjlighet att arbeta med patogener på Ukrainas territorium enligt flera e-postmeddelanden mellan honom samt chefer för Meta Biota och Black and Veatch. Meta Biotas VP och vicepresident och beskrevs som en förtrogen till Hunter Biden baserat på deras korrespondens. E-mail vars äkthet bekräftas av Daily Mail som i en granskande artikel som skrevs i helgen då beskriver detta mer ingående. Det har vi gått igenom det där tidigare ju. Även Kiev var bekymrad över biolabben enligt ett memo som Kirillov visade. Ett brev från 2017 från Kursson-avdelningen vid den ukrainska säkerhetstjänsten SBU sades att DTRA och Black and Veatch avser att etablera kontroll över funktionen hos mikrobiologiska laboratorier i Ukraina som bedriver forskning som patogener av särskilt farliga infektioner som kan användas för att skapa eller modernisera nya typer av biologiska vapen. Det här med gain of functions. Och ja, som sagt, att vi ska plocka hem den här forskningen hit från Ukraina. Vad kan det vara för tanke bakom det? Möjligen alltså, ja. Ja, ja. Jaha, Kirillov påpekade ett dokument från
juni 2019 från Folkhälsocentret vid Ukrainas hälsoministerium undrade varför det insisterade på sekretess och krävde att allvarliga incidenter inklusive försökspersonernas död måste rapporteras till de amerikanska bioetiska myndigheterna inom 24 timmar när andra dokument om det specifika programmet endast refererar till standard blodprovsarbete. Och ja, det verkar väl lite tjusigt. Undrar hur det gick för den här donnan där med bolag som blev så mycket värt. De pysslar med sådana här blodtest. Det kan ha haft en roll i det här kanske. You never know, you know, until you know. Ja, USA har länge hävdat att anklagelserna om Pentagon-finansierade biolaboratorier i Ukraina var rysk desinformation. Tidigare denna månad vittnade dock den amerikanska diplomaten Victoria Nuland inför senaten om att biologiska forskningslaboratorier i Ukraina existerade och att Washington samarbetade med Kiev för att säkerställa att materialen från biologisk forskning inte hamnar i händerna på ryska styrkor. Och där är ju svår komik helt enkelt. Ja. Och enligt Kirillov transporterades allt patogent biomaterial som tagits lagras i Ukraina med militära transportflygplan till USA via Odessa i början av februari 22. Den 24 februari när ryska trupper gick in i Ukraina beordrade hälsoministeriet i Kiev att de återstående stammarna skulle förstöras. Ryssland bidrog till att stoppa verksamheten vid 5 ukrainska biolab och hade arbetat med mjältbrand, tulimi, brucellos, kolera, leptospiros och afrikansk svinpest. Det verkar komma fram mer och mer uppgifter som är svåra att bortförklara. Det är tydligt att såväl familjen Biden som Pentagon sitter med fingrarna i syltburken. Medan länder i väst, inklusive EU och Sverige, skyddar dem samt använder våra skattepengar för att bidra till att upprätthålla lögnen. Här är ju lite sådär där med pengar, så det kanske inte ska läggas in i det här, för de är ju vad de är, och sådär med skattepengar, det blir lite sådär kanske. Ja. Och ja, man kommer den här slutsatsen här från fröken Piper då. Det kan man fråga sig om varför Wallenberg flyttat ukrainska forskare till Sverige, vilket offentliggjordes på en presskonferens med regeringen nyligen. Det gör oss till potentiell måltag. Nåja, nu ska vi kanske inte föregripa utvecklingen så där dramatiskt. Så är det kanske inte. Det är nog kanske snarare ägnat att skapa en viss optik då, om vi säger som så. Det får man nog anta. Och jag vet inte, om vi samma dag i media blir avslöjade med att vara underleverantör till rysk kärnvapenindustri, då är inte jag så helt säker att alla missar att det är samma bolag det handlar om. Jag vet inte. Faktiskt inte. Och tittar man då liksom så omkring i världen hur det här ser ut med Hans Westbergs karriär, och det måste kanske nästan vara planerat allt det här. Han sitter ju ändå i ledningen på BlackRock alltså. Också dessutom, förutom för Verizon alltså. Sämjan med Ericsson och tralala liksom. Den klassiska devisen när man ska infiltrera en organisation så där. Man skickar in 2 stycken då. Och sen börjar de att träta in i organisationen. Varav den ena vinner sympatier och den andra verkar mest besvärlig. Ja, en klassisk metod. Lite omvänd liksom. Härska genom söndring. Man blir liksom trygg i att se den här människan kämpa liksom. Och vad bra allting är. Man slutar misstänka att det här kan vara liksom en liten teater i det här. Alltså. Ja. Kan hon ha tänkt på det? Man kan säga så här. Har man inte upptäckt att det är så, då har man inte hållit på tillräckligt ordentligt i den här branschen med upplysning. Det är alldeles jävla säkert. Ja, det är som det är. Fantastiska tider på hela taget. Härliga tider, strålande tider skulle Tor Modén ha sagt alltså. Och det var en mycket speciell skådespelare. Och det här med techjättarna. Fan, hur är det där egentligen? Kanske det här med Yandex har med saken att göra. Vi delade en alldeles för lång artikel för att läsa här. Och det är mycket speciellt alltså. Det här med Yandex, det är alldeles för viktigt anser Vladimir Putin. Det verkar även så att i USA börjar tyckas att det är alldeles för viktigt att de här techjättarna håller sig till vad de borde göra istället. För att springa enskilda intressen. Jim Jordan, han har agerat i saken till exempel. Ja, det har påbörjats undersökningar. Man kommer tillbaka till det alldeles strax. Ja, det är lite eljest kanske.
Oligarker på sanktionslista fick guldvisum alltså. Och 8 icke namngivna ryska oligarker på Storbritanniens sanktionslista har fått så kallat guldvisum för att bo i landet. Och jag vet inte exakt hur man ska se på det där. Och det har andra länder också sådana här guldvisum. Det beror på hur mycket man investerar i de här länderna som man vill ha visum i då. Beroende på beloppets omfattning, nominella beloppets storlek alltså. Ja, kan det vara så att det där är liksom, och det här är ju kopplat på något vis till banker då. Är det kanske världens jävla vaskarverksamhet det här eller? Kan det vara så? Kan det vara så, ja. Och då känns det på något vis som att i så fall så, ja, då är brittiska kungahuset inte långt bort i korridoren. Eller? De har ju en del jurisdiktion i skatteparadis som man så uttrycker lite hovsamt. Men nu kommer vi också tillbaka till det här. Ja, det var ju där med prinsessan på vift och som gav den amerikanska skattemyndigheten möjlighet att faktiskt gå igenom vad de där håller på med. Ja, men så gäller det ju fortfarande då att skapa då den rättsliga grunden att kunna agera på så att säga. Och då kanske man får ha lite läcker och såna här grejer. För man kanske inte kan läcka det direkt från liksom, ja, berörd spionbyrå liksom och säga så titta vad vi hittar. Det går inte. Det går inte. Ungefär som Edward Snowden. Det går liksom inte för då Admiral Rogers då att komma med de där uppgifterna. Det kommer inte bli något bra alltså. Det kommer bli kåken på en gång. Och, men verkligheten är nu den att den djupa staten är mycket svagare än vad man egentligen föreställer sig. Det är bara det att man inte vet var de här nådpunkterna sitter. Det är det som är det stora problemet. Så man vet liksom inte var man ska kliva eller sätta tassarna. Riktigt sådär. Det går aldrig att vara säker på det helt enkelt. Det därför blir det ju hela tiden liksom ett lite spel då. Man får testa i de här sammanhangen. Ja, den brittiska regeringen meddelade den 10 mars att sanktioner hade införts med 18 ryska affärsmän värda cirka 30 miljarder pund alltså, vilket då motsvarar ungefär 284 miljarder kronor då. Och det är ju ett gäng då det här, Roman Abramovich och gängen, men däremot så står det ingenting om Sundsvallsoligarken alltså. Och redan där ska man bli misstänksam alltså, när man inte tar upp det. Det är ju lite udda. Han med pennan där alltså. Det var ju ändå, man gjorde liksom ett tv eller så här, YouTube-gig av det här. Också innan allt det här började. Alla skulle veta att Deripaska var ett svin liksom. Det är nog inget tvivel om att han har liksom tillskansat sig medel som man kanske inte borde ha ur ett moraliskt perspektiv. Men det är samtidigt inte så att han har inte gjort egentligen sådär tokiga grejer och så vidare. De här får man nog nästan anta snart börjar utgöra någon form av del i det här spelet. Och det här måste vara planerat alltså sedan ja, tidigt 90-tal alltså. Så. Och sen har du en hel skock med de här sållats bort då till exempel. Mikhail Chodorkovsky och sådär. Han är naturligtvis en stor Navalny-anhängare och så vidare och så vidare och så vidare. Ja, det är så. Och man skrotar hur som helst det här systemet med guldpass då. Eller guldvisum när oron för att Ryssland skulle invadera Ukraina ökade. Systemet kördes igång 2008 och till ett personer som kunde investera 2 miljoner brittiska pund och ansöka om ett uppehållstillstånd med sina familjer. Och hur snabbt den sökades guldvisum beviljades då beroende på av hur mycket pengar de planerar för att investera i Storbritannien. För den som kunde investera 2 miljoner pund så tog det 5 år, men den som kunde investera 10 miljoner pund, drygt 124 miljoner kronor, tog det bara 2 år. Och sedan det här systemet infördes då har det brittiska inrikesministeriet utfärdat blygsamma 2581 guldvisum till ryska medborgare. Se där ja. Men det var inte planlagt eller? inte alls. Ja, det är lite sådär speciellt kanske. Det var nog tänkt så här att det skulle bli som faktiskt just nu.
Det är ju kanske bra att tänka på nu faktiskt. Jaha. Och i MSN då så skriver man att det gjordes gryningsräder mot gasbolag i EU. Och, ja, och i medierna har vi ju hört då att Vladimir Putin bluffade om att samla in rubel i utbyte mot rysk energiexport. Och nu vart det bekräftat då, det är faktiskt mer allvar då, genom ett dekret undertecknat av den ryske presidenten för ett par ögonblick sedan, eller igår kväll då. Och det var inte fallet att det var bluff alltså, det var allvar. Blodigt allvar. Vilken trist historia. Vilken dag. Undrar om det är ett aprilskämt. Ja, man vet ju inte. Ja. Enligt Blomberg sa Putin att han hade undertecknat ett dekret som kräver betalning i rubel för rysk gasförsörjning, vilket enligt tidigare rapporter ska börja den 1 april. Enligt dekretet, medan Ryssland kommer att fortsätta leverera gas till fastställda volymer och priser, kommer det att kräva att köpare av gas öppna konton i ryska banker, och varnade för att Moskva kan stoppa gaskontrakt om köpare inte betalar i rubel. Dessutom kan nya förfaranden i euro eller US dollar då blockeras. Putin pressade det som många såg som en bluff till kanten och sa att aktiva kontrakt kommer att stoppas om kraven inte uppfylls. Och förklarade att åtgärden är avsedd att öka avvecklingen i nationella valutor. Ja, det är ju lite speciellt alltså. Och när man gör en gryningsräd på bland annat ett Gazprom-anslutet bolag i Tyskland här. Det är allvar nu. Och nu kommer det hamna saker mellan skål och vägg. Och det kommer att bli mycket speciellt. Inte minst för svensk vidkommande. Det har liksom bullats upp en smula för det. Och ja, som vi har sagt vid något enstaka tillfälle, det kommer rulla in, ja, börja liksom från Ukraina. Men jag tror att i och med att då först och främst den ukrainske presidenten höll ett tal då till den svenska riksdagen. Och dels då att man från myndigheter och Investors sida, eller familjen Wallenbergs sida, har den här presskonferensen och tar hit de här forskarna. Biokemlab-forskarna från Ukraina. Det får man nog anse är vad som definierar komma in rullande, helt enkelt. Jag tror att det inte blir så mycket tydligare än så faktiskt. Det är inte möjligt ens. Ja, det är ju lite sådär dramatiskt skulle man kunna säga, minst sagt. Och ja, vad ska man säga? De här dokumenten då som relaterar då till amerikansk militär biologiska aktiviteter i Ukraina. Det är ju vad det är nu helt enkelt. Det är ingen konspirationsteori alltså. Utan det är etablerad fakta i sak alltså. Det är liksom så här ser det ut i den faktiska grunden. Ja, så det är väl bara... Man har tänkt att experimentera på människor, men är det särskilt lämpligt? Det är ju inte det, men det är också frågan om optik. Men är det här frågan om någonting som man egentligen har plockat av? Eller avhänt den djupa staten? I det dolda? Långt tidigare? Är det här egentligen en jättestor teater vi ser? Ett folkbildningsprojekt alltså? Men fortfarande gäller ju det här att människor måste uppleva sina egna känslor. De måste se, de måste få intryck, de måste ta intryck, de måste bearbeta, de måste förstå, de måste släppa gamla känslogrunder och värderingar, ta ett steg framåt i sin egen utveckling för att samhället som helhet ska kunna utvecklas. Det är viktigt nu. Jaha, och i andra änden på linjalen då så finns USA då, eller ja, vad man ska kalla det för, den verkställande handen. Och det är inte så lätt för den djupa staten minsann, och Hillary, hon är ju knappast särskilt nöjd med tillvaron nu längre. Nej, man gjorde den här förlikningen alltså, och den blir ju bara en respirator alltså, det blir bara värre. Det blir värre för...
Perkins KI och det blir värre för Fusion GPS. Det vecklas ut liksom. Det kommer det här Sussmanfönstret, det bara vidgar sig alltså hela tiden. Och man är alltså nere i juridiska, ja, man för diskussioner alltså med hög juridisk precision alltså. Med, så att säga, man väger ordens värdeladdning alltså ordentligt här och fundera på vad som rimligtvis kan tänkas ha utgjort lagstiftarens mening och så vidare. Ur en rad olika. Det är en nivå på det som vi inte ser röken av i det här landet av någon konstig anledning. Där hovrättsråden, eller så att säga, i högsta domstolen satt ju ett antal där, ja. Så var det. Justitieråd. Det är då. Snå julskinka. Passorna 4 miljoner i årslön. Det är inte riktigt samma. Inte riktigt. För all del, det kan vara lika mycket hållhakar som det är i USA. Det lär ju visa sig det också. Så småningom. Jaha, och Zelensky, att det finns förrädare inom militären. Och det måste man ju säga är bland det mest originella eller som jag någonsin har sett. Att det finns infiltration i militära organisationer. Det får ju ses som nära nog naturlagsmässigt naturligtvis. Alltså det är självklart. Alltså. Det finns bara där betingat av naturen. Det är så faktiskt. Mm. Men att torgföra det här som det egna ledens statschef. Det verkar väl vara lite sådär en... ja, kanske ingen opinionsbildningsmässig succé direkt i alla fall. Det kan man nog säga. Det blir inte så karaktärsdanande för de egna förbanden liksom, att veta att vi är fulla i förrädare. Liksom. Ja, jag ser det här. Ja. Man ska kolla sig över axeln när man ska gå framåt också hela tiden. Det är praktiskt, måste man ju säga. Och det här måste ändå vara liksom en av de minst stridsmoralhöjande insatserna som något lands ledare någonsin har gjort. Alltså. Vilket kanske egentligen kan uttrycka var vi befinner oss i utvecklingen i stort när svenska medier ändå väljer att trycka någonting som är så flagrant, alltså, eller uppenbart dumt gjort. Så håller faktiskt svenska medier sin vansinnesfana högt här nu. Och står fast vid idiotin alltså. Jag menar, om svenska folken ska tro att det händer någonting bra eller och så vidare i Ukraina. Men då ska väl för fan inte den ukrainske presidenten basunera ut att nej, vi har fullt i förrädare i de reguljära delarna som för övrigt inte i någon ens nämnvärd omfattning bedriver någon verksamhet längre. Utan det handlar om stökiga milisgrupper i den mån det ens finns några sådana längre. Det där är liksom ett, ja... Det där är det bokslut på redan alltså. Det är någon form av dyningar i efterspelet nu bara kring det där. Det är liksom avslutat. Och ja, som sagt, vi får väl se vad det leder till. Och vi vet ju nu att den här, vad ska vi säga, DASF, eller BASF då, det är ett av de här Badisch och sådant, Annelin. Eller fabrik då från början då i, och det är ett av grundföretagen i IG Farben. Den här strukturen, det här företagskonglomeratet som vi har tjatat och tjatat och tjatat om alltså. Men det är väl inte kanske egentligen det som är, vi snackar signalvärden här nu alltså, det gör vi. Och BASF SC, en tysk kemikoncern, grundad 1865 med säte i Ludwigshafen. BASF är en av världens största kemikalietillverkare. Företaget tillhör pionjärerna inom kemikalieindustrin och har verksamheter över hela världen. 25-52 ingick det i IG Farben. BASF, och sen tog ju Truman bort det där med sina antitrustlagar då. Ja, precis. Ja. Och BASF aktier handlas på börserna i New York, London, Zürich och Paris. Ja, vänta här nu. Kemikalier.
Man kan väl säga så här att några som står sig rätt slätt och kommer inte dragande med den här jävla livsmedelsindustrin nu alltså. Gör inte det. Det går faktiskt att skapa livsmedel utan kemikalieframställning. Det är helt jävla säkert. Det har funkat förr. Ja. Så det är liksom ingen poäng i det här. Men det finns en annan poäng som har med människans väl och ve att göra. Försök att skapa läkemedel utan kemikalieframställning och industrin bakom det. Försök, men tänk att det är konstigt att det är samma ägare. Det är konstigt. Mm. Man kan ju säga så här att ja, det är läkemedelsföretag som inte får då kemikalieindustrins välsignelse. Det står sig liksom ganska slätt skulle man kunna säga. Lite grann. Det blir ingenting gjort alltså. De får plocka maskrosor och göra te på dem i så fall. Sådana varianter. Mm. Och det är en viss skillnad. Det där är alltså ryggraden i läkemedelsindustrin. Eller ja, det finns ingen läkemedelsindustri utan den här. Och av någon jävla anledning då så fick alla de här kemisterna då, djävulens kemister, finns det en bok. Om ni kollar på den här profitorlife.com eller org. Ja, jag vet inte vilken det är numera. Och där finns det en bok som heter Djävulens kemister alltså. Och väl värd att läsa. Det finns många böcker där som är väl värda att läsa, men den tyckte jag i alla fall för ja, vad det nu kan vara, snart 20 år sedan som jag läste den. Det är 20 år sedan. Ja, jag tyckte att det var någonting som var lite anmärkningsvärt då. Numera så är det mest ja, samma då hela tiden och vi går runt. Men det är ju det som har varit själva målet egentligen att hamna här. Och nu har vi hamnat där. Och som sagt, det här är någonting som är helt otroligt speciellt. När man börjar ge sig på BASF i det här. Då är vi långt ner i kaninhålet. Det är alldeles säkert. Och då har vi allt ifrån. Kommer Thyssen. Det kommer Silesian Steel Incorporated. Det kommer en massa olika ja, gamla gubbar fram. Och lustigt nog, otroligt nog alltså, så sitter de ihop i ett kluster. Och det kommer familjen Wallenberg, det kommer familjen Dall, det kommer det ena, det kommer en det andra i det här. Och det går om och om igen. Varv efter varv efter varv. Och ingen erkänner att de känner någon. Alla håller masken och mörkar. Ja, så har det varit. Men nu är det slut med det. Nu ska det här bara spelas ut på ett sätt så att människor faktiskt förstår. Hunter Bidens mamma, höll jag på att säga, men hans barns mamma i vart fall, det barn som han inte vill kännas vid då, som han är far till enligt DNA-tester, då hon, London Roberts, hon, ja, så att säga, bryter tystnaden angående det här med Hunter Bidens vandel och handel. Och det kan man ju ha liksom tycka både en och andra om. Och tänk om Joe Biden då faktiskt har, han redan satt i skiten ordentligt, redan liksom ens innan presidentvalkampanjen, alltså långt innan, decennier tillbaka kanske, i saxen. Då får man ju nästan känslan av att fan, då kan ju man, ja, tänk vad konstigt att ingen tar igen. Fast hela Washington i princip har vetat om att det är en jävla gangster. Och ändå fick han bli president. Mm, eller resident kanske han fick bli. Kanske. Ja. Och
ja, underrättelsetjänsterna har vetat om det, eller visste om det här genom avlyssning då, och det mesta som Joe Biden har gjort kanske har varit då mest för att skydda sitt eget arsle. Det kan ju vara så, alltså. Ja. Då har han ju inte behövt någon sån här stor uppmuntran eller stålhårda stackel i alla fall. Det kan ju ha gått lite av självbevarelsedriften då. Men sen har han såklart gjort några överenskommelser. Nu när det visar sig att innehållet av den här Hunters laptop då, det är autentiskt, det har man ju alla överens om det. Men dessutom har det visst finns det bevarat på NASA stora anläggning i New York där. Ja, om det var 22 eller 33 på gatunumret, det minns jag inte. Men. Mm. Någon numerologiskt i alla fall. Ja. Ja, Catherine Herridge från CBS rapporterar att utredningen undersöker skatteflykt, penningtvätt och om Hunter bröt mot utländska lobbyinglagar, lobbyistlagar, det här med FARA då, Foreign Agency Request Act då. Mm. Lannen Robertson, den här mamman till barnet där, pratade om med New York Post då om brottsutredningen av Hunter Biden, och hon sa då att ja, för att avfärda sin advokats förutsägelse att president Bidens skandal om susade son kommer att åtalas för skattebedrägeri. Jag sa aldrig att jag trodde att Hunter skulle bli åtalad. Det gjorde min advokat, sa Lunden, och exklusivt till New York Post då den här veckan. Och hans kommentar till media var utan min tillåtelse, kan jag lägga till då, skrev hon i ett sms alltså. Jag har aldrig uttalat mig om Hunters ekonomiska angelägenheter för någon och förväntar mig inte att göra det. Däremot så har ju den här domaren då som dömde det här faderskapsmålet, den har faktiskt, ja, som, vad ska man säga, så var det lite insinuant då skulle man nästan kunna uttrycka det som, kanske som man hade nått på gång liksom. Och sa då att om nya uppgifter om ersättning framkommit alltså, så då är det tillbaka till rätten som gäller för Hunter Biden alltså. Han betalar inga underhåll och såna grejer. Mm. Det kanske på något vis kommer tillbaka det här och biter dem i arslet. Mm. Ja, vem vet hur det där slutar. Det kan nog sluta både på det ena och andra sätt som inte någon hade tänkt sig. Jaha. Så har vi då en donna som heter Pippa Malmgren, och hon har en farsa som heter Harald Malmgren, och han var jävlar i svängen alltså i USA. Det där. Och att den där inte skulle ha fingrarna, ja, eller rätt sagt halsbandet på från Arsenalsgatan 8C, det kan vi se som fullkomligt uteslutet. Det är bara frågan om att hitta själva kopplingarna där. Jag faktiskt upptäckte det här idag då när jag såg att fröken Pippa Malmgren var i, eller tant ska vi säga snarare, var i farten då. Och ja, vi står på randen av en dramatisk förändring. Hon säger så här på ett World Government Summit då. Och man kan säga så här, ur perspektivet, tänk om det här, det hon säger nu faktiskt är sant. Men med den lilla, det lilla tillägget att tänk om det blir öppet och transparent och globalt. Ja. Under internationellt överinseende. Mm. Kan det vara därför Sergej Lavrov säger att det finns inga förlorare på det här nya systemet, den nya världsordningen som han tog upp igår. Vi kommer tillbaka till det också. Kan det vara därför? Kan de ha tänkt så långt? Det har de gjort. Helt jävla säkert. Hur som helst, Malmgren sa så här. Alltså, vi står på randen av en, det heter till då, alltså, till en dramatisk förändring. Där vi är på väg att, och jag säger detta järvt nu alltså. Vi är på väg att överge det traditionella systemet med pengar och redovisning och införa ett nytt. Och den nya bokföringen är vad vi kallar blockchain.
det betyder digital. Det betyder att ha en nästan perfekt redovisning av varje enskild transaktion som sker i ekonomin, vilket kommer ge oss mycket större klarhet över vad som händer. Mm. Precis. Vem är då den här Pippa Malmgren? Jo, hon är en globalist och en elitist. Det här är amerikanerna som skriver så. Ja, hennes far var rådgivare till Richard Nixon. Och hon har varit rådgivare till presidenter och premiärministrar runt om i världen. Ett av hennes favoritämnen under de senaste 2 åren har varit uppsidan på covid-idiotin. Då, covid-idiotin. Om det ger några ledtrådar till hennes världsbild då, skriver man då i Gateway Pundit. Och som sagt, Gateway Pundit är ett instrument och verktyg i det här folkbildningsprojektet, precis som vi är. Och de har att laga efter läge, som vi har. Man kan inte tro att man ska sitta och ja, berätta om Ivar Kryger och så ska alla fatta allting. Det går inte. Alltså, samma sak, de har vad de har i form av målbild, alltså eller strata för målbilden där, alltså. Ja, det är så. Och de har det klimat de har. Och då får man låta lite sådär, alltså. Och omvänt kan man ju säga så här, om man nu ska genomföra ett sånt här projekt då, om vi säger som så. Mm. Då är man ju helt jävla körd i pallet. Om man inte fattar att man ska vidta mått och steg för det ska gå att genomföra. Man kan inte bara säga att man ska göra någonting och sen så, ja, då kör vi då och ser vad det blir. Nej, så är det ju inte. Utan det måste ju brytas ner i varje enskild rörelse, i varje enskilt steg i det här. Annars kommer det aldrig att fungera. Det är helt jävla säkert. Ja, som sagt, det är väldigt upprörande för många det här och målar liksom... Ja, de målar fan på väggen helt enkelt. Så är det bara. Och så kommer vi tillbaka till det här då att ja, husets juridiska republikaner då ja, sätter igång en undersökning om Facebook och Twitter då, för det här man har blockerat länkar till det här med Hunter Bidens dator som nu är fastställt till att vara autentisk. Ja, men då har ju de gjort någonting som var uppenbart fel, alltså alla de här fact-checkers har ja, någonting annat som syfte än facts, alltså de har något annat konstigt, numera oklart opinionsbildningssyfte alltså, och det kan man ju tycka liksom kan man ju tycka är lite tråkigt, men det är nog bättre än så faktiskt. Det här kommer ju naturligtvis i, samtidigt som den här historien med Yandex i Ryssland kommer. Mm. Och samtidigt som Lavrov säger att vi står inför en ny multipolär ordning och det kan ingen backa ifrån och där ska alla länder behandlas likställt. Det ska inte vara i kraft av någonting det ena eller det andra. Det ska vara lika värt. Mm. Det får man tänka på. Och då helt plötsligt är det inte enskilda. Då måste länder som sådana entiteter alltså hålla på med mutor och fiffla och ha sig. Medan resten av jordens länder då ska stå och titta på och inte säga nu fifflar de där. De mutar sig ju in här nu och har sig. Det kommer aldrig att fungera. Det här fungerar bara om man verkar utan att synas. Det är ingen möjlighet annars. Alltså. Och därför är det så viktigt med öppenhet och transparens i de här sammanhangen. Och det är ännu mer märkligt det här med att ja okej, vi kan ju acceptera att den politiska adeln i horhuset inte säger som det är väl inte så mycket att be för, va? Men ändå de här alternativen alltså. Jag blir bara mer och mer frågande till det där. Alltså, vad är det där för någonting egentligen? Alltså det enklaste av allting egentligen, om man nu ska leka med tanken, vi säger liksom att vi gör ingenting och sådär, men hur skulle vi göra om vi gjorde någonting då i den meningen att vi inte bara upplyser och sådana grejer? Men det enklaste är ju naturligtvis att
Man bestämmer sig, man samlar ihop, man gör en namninsamling på 50 000 man eller sådär. Mm. Och liksom, ja, så går man med i ett politiskt parti. Mm. Och sen så kryssar man. Det är ju liksom, det är väl det mest banala liksom. Men det här andra alltså, jag vet inte, jag blir inte klok på det. Vad tänker de sig? Det enda som är liksom riktigt rimligt i de här sammanhangen, om man ska säga vilken nivå sker det här spelet på, om vi ser utifrån eller ur det perspektivet, och vilka ämnen diskuterar vi idag här nu alltså. Så vad är det här som alternativrörelsen håller på med då för någonting? Ja, det är självmord alltså. Det kan inte vara så mycket annat. De vet vad de gör. Det går inte att räkna, det går inte att se på något annat vis. Faktiskt. Ja, ja. Det visar sig hur som helst. Det är jättespeciellt. Take away the bullhorn så att säga. Processen har ju pågått en stund då i de här sammanhangen. Och det blir bara bättre, och argumenten för transparent förstatligande av plattformarnas befintlighet då föreföljer plötsligt inte så avlägs längre heller i USA då. New York Post skaffar en hårddisk från Hunter Bidens övergivna bärbara dator, och Big Tech gick upp i överväxel för att undertrycka historien och försöka skydda Joe Biden då. E-postmeddelarna som hittades på Hunter Bidens bärbara dator visade den inre verksamhet som den kriminella familjen Biden. Republikanska lagstiftare anklagade Twitter och Facebook för att hjälpa till att skydda Joe Biden från ökad granskning av olämpligheten som beskrivs i New York Post-artikeln. Strax före valet 2020 anklagades Twitter och Facebook för att hjälpa till att skydda Joe Biden från ökad granskning av olämpligheten i det här. Alltså, jaha. Strax före valet 2020 undertryckte Twitter en explosiv artikel i New York Post som beskriver hur Hunter Biden använde sin fars, nu president Bidens, position och inflytande för personlig vinning med president Bidens uppenbara medvetenhet. Vi skrev till Twitter vid den tiden, skriver Jim Jordan här då, med viktiga frågor om Twitters medvetna undertryckande av skyddad aktivitet i det första ändringsförslaget. Twitter ignorerar vårt brev och har under månaderna sedan dess då undvikit någon meningsfull ansvarsskyldighet för sina handlingar. Nu när till och med New York Times bekräftar riktigheten i New York Post rapportering undersöker vi Twitters agerande för att blanda sig i den fria och rättvisade valrelaterade offentliga diskurs på denna plattform till fördel för president Biden och till nackdel för tidigare presidenten Trump, skrev republikanerna i ett brev till Twitters vd Parag Agrawal. Ja, och ett liknande brev skickades också till Facebooks Mark Zuckerberg, lustigt nog. Ja, se där ja. Se där ja. Kanske är så att det är kanske lika bra att det där är en kommunikationsplattform, ja. Mm. Och den ska hållas under allmän uppsyn. Mm. Faktiskt, och det är väl bara att ersätta en av alla myndigheter som ska läggas ner med en myndighet som ägnar sig åt att hålla rent på nätet. Det kan man ju tycka. Ja, Big Tech och demokraterna och stormedia där samarbetar för att hålla kritisk information från den amerikanska befolkningen inför det viktigaste valet de har då, presidentvalet. Så vi inleder en utredning, säger Jim Jordan där. Ja. Det är liksom inte så mycket att be för här nu. Det kommer det. Slag i slag alltså. Och en annan sak är ju lite speciell så här. Att Bill Barr bröt mot lagen. Och han har då medvetandegjorts om att en före detta FBI-agent då har
tyckte att det är massa konstiga saker och sådär, och det här måste ju Bill Barr agera på, och det gjorde inte Bill Barr. Problemet är väl snarast det här att, och det här kan ju naturligtvis vara en maskirak eller en ytterligare kuliss då för att bringa trovärdighet åt det som sker. Men i verkligheten så måste det nog ändå vara så här att om nu Bill Barr har varit medveten om att det här är en stingoperation, vilket man då kan utgå ifrån att han har vetat då. Ja, då skulle han ju faktiskt inte ha gjort någonting annat än exakt vad han har gjort. Han har gjort exakt vad han ska ha gjort. Så. Och den här killen då på ja, knappt mellanchefsnivå då i de sammanhangen. Han har väl inte riktigt den strategiska blick som krävs för att bryta ner här. Eller också har han det och spelar teater naturligtvis, kan det vara så. Det kan vara det ena eller andra. Men det måste på något vis framstå som att det här har varit en kamp mellan två jämngoda spelare då, fram till nu då. Men så är det naturligtvis inte fallet i verkligheten, det ska man ju faktiskt också tänka på då. Det har ju varit i säck innan det kommit på sig bra längre här, som vi har sagt. Jaha, och Hillary Clinton bröt ju alltså mot federala lagar med det här med Perkins, Coyi och Fusion GPS. Bruce Orr och hans fru Nelly Orr. Det är ju rena jävla kalanka. Och där gjorde man den här förlikningen från Clintons sida. Och det är ju ett erkännande, och det är ju ingenting som är bra att ha då i ryggen eller på huvudet när Donald Trump stämmer. Det är ju inget lyckat. Såklart inte. Och det här kommer bli ett helvete för väldigt många människor. Helt säkert. Var det kommer att ställa svenska medier någonstans? Ja, det är bara att säga det rakt av. Ni kan dra åt helvete. Ni har inte sagt någonting rätt under hela den här långa tiden. Av en given anledning som bara ni vet. Och som vi bara kan tänka oss. I det fall ni inte väljer att utveckla hur ni ser på saken själva. Nu är det. Kör. Ja, men ni hajar. Det där, de sitter ju där de sitter lite grann. Så kan man säga. Jaha, och det här med museet i Ljungaverk uppe i Indien där alltså. Ja, det är speciellt. Det där kommer inte släppa. Fan heller alltså. Och den här radioaktiviteten som fanns där i Ljungaverk då. Ja, hur blev det här egentligen? Tokigt. Ja, så dumt det kunde bli. Ja. Ja, permaskan då. Hej och hå liksom. Mm. Jag har alltid varit tungt klimat i hell som det står där med själv. Då. Tänk att de inte kom på att de skulle sätta den där liksom i någon av längsriktningarna på E4 där alltså. De satte den så här. Det kanske hade varit lite för dumt att sätta skälloggan ut mot havet. Det simmar ju inte förbi så mycket folk ändå, så det kan ju inte ha varit meningslöst kanske. Men att de inte satte den på... Ja, då tänkte jag att alla skulle se den då sådär, och vända sig om och köra på. Ja, jag vet inte. Jag tänkte det var konstigt i alla fall. Kunde kanske kosta på sig två eller något. Jag vet inte. Jaha, det är ju lite spännande får man säga. Som sagt, och det här med medierna då, att de så att säga inte har gjort någonting åt det här. Vad har svenska medier gjort då? Ingenting. Hur de håller på i Ukraina här, man. Hur har de på med Russiagate? Hur har de hållit på med under covid-19? Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Och de som har kritiserat det här då, ja, vad kallar de dem för? Ja, det är stigmatiseringsbegrepp hela tiden. Trevliga grejer där, faktiskt. Jaha. Jag vet inte riktigt hur de har tänkt sig det här alltså. Nu. För idag är det dagen liksom. Rubel betalt redan från fredagen är det liksom. Ja. Hur ska de göra nu då? Ska de säga att Putin är dum? Och så ska de sitta och säga det många gånger då till hans sluta vara dum. Eller hur fan har de tänkt sig? Eller är det när han blir besegrad i kriget i Ukraina?
där den sista biten av den jävla skitmilisen springer runt bland kärringar och ungar och gömmer sig. Ja, nej, men det kan vi vänta på. Det kommer säkert bli bra. Ja, ja. Jaha, som sagt, Rysslands utrikesminister Sergej Lavrov säger då att en ny verklighet tar form. Alltså den unipolära världen är oåterkalleligen under avveckling eller på väg in i sin historia, och den multipolära världsordningen föds. Ingen på jorden kommer vara betraktad som en andra klassens spelare. Alla nationer kommer att betraktas lika och suveräna. Ja, det är ju inte så där litet. Det är ju snudd på bombastiskt, men icke desto mindre sant för den sakens skull. Alltså. Det är stora omvärmningar. Det går inte större eller liksom. Det går inte större på den här planeten än en globala omvälvningen. Det är det största måttet liksom. Sådär. Ja, och ja, det får man ju säga. Och om vi gör ett lite mindre mått då, så i sammanhanget så är det minsta kanske då så här. För kartläggningen av människans arvsmassa är äntligen komplett. Alltså då skulle vi kunna få en individuell bedömning gällande virussjukdomar och om vi verkligen behöver Vaccipaxis istället för den här skiten som vi har idag liksom, eller hur? Så kommer det här jävla dråpslaget mot kemiindustrin, och utan kemiindustrin, ja då finns inte Vaccipaxis-industrin, va? Det verkar sitta ihop ändå alltså, på något jävla vis alltså. Och för säkerhets skull, för att det inte ska bli för mycket gafflande och kaxigheter, så har de ingen gas i Tyskland. Och det slår extra hårt mot BASF just, läkemedelsindustrins, ja, kan vi kalla det för hjärta då. Utan det blir inte mycket pumpat helt enkelt. Då får de helt enkelt göra mediciner utan kemikalier. Mm, vad bra, naturmedicin. Ja, det tror jag inte de är så intresserade. De är inte patenterade, så de måste tjäna någonting på. Ja, det är lite speciellt faktiskt. Och så kommer då immaterialrätten in i det där i alla fall då. Och så vidare. Det går bara runt. Jaha, Jimpa Pimpa, han har haft diskussioner med då Ygeman, och det kan man ju säga som Reine sa då, när en trallgök debatterar med en annan trallgök, kan man då förvänta sig någonting annat än gökboet? Svaret på den frågan är nej, det kan man naturligtvis inte. Det är faktiskt helt uppenbart att det är bara det blir, att det är två riktiga jävla clowner liksom. Är det någon av trallgökarna som varken nu, förr eller senare någon annan gång i människans historia har adresserat det här med Arsenalsgatan 8C? Nej, inte det, nej, okej. Okay. Men då är det väl bara vad det är då kanske, eller? Det kan vara så, va? Ja, och ja, det är ju så. Vad dessa två trallgökar däremot hanterar alldeles förträffligt i sina respektive roller är konsten att polarisera och få folket att fokusera på allt annat än vad folket borde fokusera på. Och det kan man ju tycka är lite konstigt. Och så var det där med elefanten i rummet alltså. Åkesson ryter ifrån är Aktuellt. Nu får du skärpa dig. Stämningen blir hetsk i Aktuellt ikväll. Anders Ygeman anklagar Jimmie Åkesson för att göra skillnad på flyktingar efter religion och färg. Hudfärg, nu får du skärpa dig, svarade SD-ledaren. Migrationsminister Anders Ygeman och SD-ledaren Jimmie Åkesson möttes i debatt i SVT:s Aktuellt på torsdagskvällen. Ämnet som diskuterades var flyktingströmmen från Ukraina och vad den innebär för Sverige. Man skulle kunna säga så här, vad är orsaken till flyktingströmmen, skulle man kunna säga, och adressera det i den ändan istället för att liksom hålla på och tjattra om symptomen och vad man tycker om symptombehandlingen. Skulle det kunna vara något? Varför inte, vad säger som att stänga av det där helt och hållet? Då har man i alla fall tid på sig att ta hand om de här problemen som redan är här. Mm. Men om man håller på här bara och skiter i, så att säga, orsaken, då lär man inte tillfriskna särskilt snabbt. Nej, det lär inte hända alls faktiskt. Ja, det är ju ja, speciellt alltså. Och att det tillåts hålla så här, det säger någonting också. Varför gör man det? Är det för att visa den svenska befolkningen att det där är ett skämt? Det spelar ju ingen roll vad vi röstar på. Det är ju det här larvet, alltihopa.
Det är ju ingen av de här som är värd att ta på det minsta allvar. I något som helst sammanhang. Det är lika sålt rakt igenom. De ägnar sig ju inte åt upplysning. Nu har man hållit och chattrat en halvtimme där. En halvtimme hinner man ju säga en hel del bra saker på. Som faktiskt skulle betyda någonting för befolkningens medvetande. Kanske rent utav skapa lite förbättrad självförståelse på sina håll. Folk kanske skulle kunna släppa en och annan vanföreställning som ligger till grund för individens känslogrundande värderingar. Kanske, men det gör de inte. Nej, de mal på samma sätt som de alltid har gjort. Jag tycker det är fantastiskt. Jaha, det tycker jag inte alls kanske, men ja, ni fattar ju. Ja, sanktioner som införs mot oss ska ha förberetts i förväg och skulle ha genomförts oavsett, och det kan man väl säga alltså egentligen. Faktiskt. Det här är ju någonting som är så att säga riggat, och sen är det ju så att den här, i den mån det är så att säga planerat av den djupa staten, så blir det så att säga kapat på ett tidigt stadium, och sen får de så att säga spela vidare, och de flesta är då villfarelsen om att de faktiskt kommer att ro det här i land. De har inte fattat att de är lurade än alltså. Det är ju liksom så det här går till. Och ja, vad ska man säga? Det är ju liksom, ja, någonstans lite tragiskt att konstatera att det är så illa ställt i man får ju lätt intryck att det här måste ju vara människor som förstår mycket mer än vad de faktiskt tycks förstå alltså nu. Det verkar snarast uppenbart, och där ska man inte heller vara så snäll som man ger dem det, ja, utrymmet att de kan vara dumma i huvudet. Alltså de ska hållas för att ha förstått det här, och sen får de i princip då förklara varför de förstår nu men inte förstod då. Ja, och det ska så att säga vara en trovärdig förklaring för att det ska vara värd någonting. Det går inte annars. Det är ju kanske inte så roligt att hålla på med, men det är i alla fall så. Som sagt, april, din feta sill. Nej, ja men, eller så kanske. Mm. Jag kan lura dig vart jag vill i alla fall. Och det är väl kanske regeringens valspråk egentligen till befolkningen, och har varit så väldigt länge. Och ja, laptopen från helvete, och det är ju som sagt, det är ju Hunter Bidens inre värld också. I alla fall vad som ska föreställa den inre världen då. Hur det är i verkligheten vet vi inte. Men vi kan konstatera, precis som amerikanska underrättelsetjänsten konstaterar, det ser ut som en arketypisk sak när det kommer till underrättelsetjänster, när det kommer till hållhagsbusiness och så vidare. Och den här har NSA haft koll på i evigheter, ja, och FBI har inte gjort något. Nej. Det är nog några på FBI som i det här läget tycker att det var jävligt dumt gjort av oss. Helt enkelt. Vi sitter i skiten. Det blir lite som det här med ICA liksom. Det lär ju låta som en jävla kanariefågelbur liksom. På alla de där förhören. De lär ju snacka ner varann hej vad det går, va? I det där. Och egentligen kan man väl säga så här. Undrar om det finns några, inte många i alla fall, som egentligen har koll på omfattningen på det där jävla bedrägeriet alltså. Det där är ju ingen, den här ICA-handlarnas förening, det var väl ingen liksom, var nog ingen höjdare sådär. Alltså, det är ju riktig maffiaverksamhet där. Ja. Geniet bakom den där, han var i och för sig rätt så snäll sådär, men ja, jag tycker inte det där verkar något bra helt enkelt, oavsett. Eisenhowers avskedstal, det här är ju liksom lite grann där som, ja, Woodrow Wilson alltså. Jag tror fan det att det inte, det kan vara roligt att gå till historien när man vet att man har gjort fel alltså.
och så stå för det och liksom veta att hela omvärlden kommer ju se det här. Och han var gammal militär och det satt jävlar inte fast när det skulle kalla krigas. Inte det minsta. Inte alls, jaha. Och sen då liksom. Ja. Så visst alltså. Undvika frestelsen att leva för idag och inte plundra dagens naturresurser på bekostnad av kommande generationer och faran att bli fången av en teknologisk elit alltså. Ja, vad ska vi säga egentligen? Det imponerar inte kort sagt. Och ja, när det gäller Brasilien då som kommer upp här då kan vi säga så här och ja, man kan väl egentligen bara gå in på bloggen och så kan man söka på Brasilien. Eller man kan skriva Brasilien i Ericsson eller Ericsson Brasilien eller whatever liksom. Och man beskriver då så att säga hur det här har gått till då i en artikel här i Consortium News. Och vi har ju också då förklarat återkommande här och hur de här utvecklingsförloppen har sett ut. Och den här kuppen främst då med militären då 64 och vilka som var då de amerikanska förgrundsfigurerna och ja, det är liksom rätt så bekant nu hur den djupa staten såg ut i förhållande till omvärlden och vilka som skötte vad va? Och när det gäller Brasilien så är det ju precis som i Argentina och så, som i Chile alltså, det är ju så att man undrar ju om det överhuvudtaget finns någon företagsamhet i övrigt förutom den som är så att säga i anknytning eller under kontroll av Investor. Det är ju närmast helt otroligt alltså. Och dessa hårda militärdiktaturer alltså. Allvarligt talat. Inte en enda militärdiktator i hela Syd- och Latinamerika under hela förra århundradet kom alltså på den eminenta idén att ja, man kanske skulle ha kontroll på sin egen kraftförsörjning och sin egen telekominfrastruktur. Om inte annat skulle det kunna vara en trovärdighetsgrej liksom. Eller räknar man kallt med det så här, befolkningen kommer aldrig någonsin under några som helst förhållanden och begripa att det är som hela prylen. Har man det så har man allt. Det var pröva nu då. Stäng av strömmen och stäng av telefonerna. Får vi se hur uppkäftiga de är efter ett par dagar. Nej, men hur fan ska de beställa? Alltså, då blir det tjurigt. Något jävla postverk, det har de inte. Nej. Men det är ju liksom jättekonstigt. Hur kommer någon på idén? Att det är bra att inte ha kontroll på det där. Och det ser trovärdigt ut. Nej. Ja, man kan säga så här. Det blev något fel helt enkelt där. Men det har ju varit tacksamt nu alltså i det här. Och ja, som sagt, det brasilianska imperiet snackar man här med Consortium New, jag vet inte fan, alltså det där är ju lite, ja, som sagt, det är ju annars är det ju, så att säga, det är ju ett parallellt spår i de här sammanhangen och ja, det klingar ju, det är bara att titta på bloggen alltså, så, men artikeln sådan är ju liksom lite intressant sådär med Kennedy och så vidare och ja, så det finns lite ja, hänvisningar till CIA-dokument som avhemligats då och så vidare. Det är ju liksom bra. Men som sagt, det är återigen, vad blev nettoeffekten av det här? Och ja, det är ju som det är. Och där kan man väl säga så här, den har ju största krigsmakten då i Latinamerika, eller till och med rären i vart fall. Och det är klart att det är en viktig faktor i det här. Och det där har man ju så att säga, ja, där sitter det stenhårt och syns inte alls, utan där är ju liksom Scania och Volvo, Electrolux, Ericsson, Atlas Copco, Hennes & Mauritz, det är ju ingen som ens tänker på att de är svenska, de är ju liksom bara där och de har alltid varit där, så det är liksom inget konstigt, utan det finns ingen anledning för dem att misstänka någonting, för det har ändå alltid varit så bara och ingenting annat. Och ja. Och den här kuppen mot Dilma Rousseff för det här, ja, det är då
Man säger den gradvisa utslitningen av demokratin i Brasilien och glidningen mot militariseringen. Och nu står de inför några månader om ett viktigt presidentval. Och man kan väl säga så här att det vore ju jävulst märkligt, kan man säga, om de här som driver på för att bekämpa den djupa staten och skapa den här multipolära världsordningen som Sergej Lavrov beskriver. Och de hade glömt hela jävla Brasilien liksom. Ja, men eller hur? Det händer nog. Säkert. Det tror jag verkar jättetroligt. Eller kanske möjligen inte så troligt. Jag vet inte. Lite osäker i den andan alltså. Ja. Jaha, och allsvenskan simulerade 1 miljon gånger. De vinner, de åker ut, kommer inte att vara med och slåss. Och så vidare. Och ja. Det är... Ja, på allsvenskan alltså. På fotbollskanalen. De simulerar en massa case då alltså. Undrar om de gör det utifrån de här mätningarna som man gör metadatavis då. Det skulle de inte göra, nej. Nej. Vem vet. Snart är det dessutom ingen idé att hålla på med den utpräglande egennyttodriften som har varit ledande fram till nu. Det vet ju redan de här datorerna då. Blir man markerad som en sån? Ja, då är det väl trist historia då. Det är inte mer med det. Då blir man ett kronjon. Som får stå på glasberget. Punkt slut. Som inte folk vill ha att göra med. Det finns ju inget annat. Ska man, vadå? Nej, vi ska värna. Vi ska inte tala om att det här är en idiot. Nej. Nej, men han utgör en fara för både sig själv och alla andra, men vi ska inte tala om det. Eller hur? Ja, men så kanske inte det ska vara, nej. Nej, nej. Som sagt, det är som det är. Ja, vad ska vi säga om det här med Arizona då? Och ja, den här Mark Brnovich, han anser då att det kanske är dags att ta lite... Ja, rättsliga grepp på den här kärringen Hobbs då. Och det, hon har ju vissa skyldigheter som hon absolut inte har några ambitioner att uppfylla. Däremot har hon en hel del andra ambitioner som verkar vara mer eller mindre lagstridiga. Och det, den upp, eller så där, inställning tycks ju att delas av den här Mark Brnovich. Ja. Stats- och deltagsåklagaren där. Och jag tror att det kommer att trycka på lite här alltså. Och det är så många delstater nu också. Och det gör ju ingenting bättre då för underlivsporslinet alltså. Men Donald Trump, han verkar ha varit den viljan att det här ska ju då liksom gå så städa till som möjligt. Och det är förstahandsvalet då är väl det som vi tyckte då är det absolut bästa, är att man får en av eller desertifiering av det här igen då. Ja, och om det inte går att få dit henne, då är det ju synd om då en del av maktdelningsprinciperna, alltså den dömande delen, då är den värdelös. Alltså då är det inte någonting att spara på ens, om den inte klarar av att välja det viktigaste valet, liksom det rädda det viktigaste valet som Jim Jordan tycker då. Så det där är ju inte, det är inte skitbra då om det inte går att köra med via en desertifiering. Men då är det ju ändå så att det finns ju andra alternativ. Och det här valet då som är då nu 2022, det kommer ju naturligtvis att gå under ganska stark lupp då. Det kommer inte kunna fuskas på samma sätt. Så är det ju, då kommer det också gå precis som det ska i den meningen. Och då är det ju också så att, det, vilket då innebär att alltså per omgående, eller om man vill lyfta bort då Joe Biden tidigare eller låta honom sitta över det, eller hur var man nu, men han gör ju en del bra saker nu alltså, fast han inte, de är inte något bra är så, men han drar ju på sig elden liksom, så är det opinionsbildning, den opinionsbildningsmässiga elden, och det är ju bra liksom, för den här skiten kommer ju för alltid följa med honom då. Och det blir ju inte bättre med sonen här. Och är det så att han bara försöker rädda arslet egentligen, så är det inte heller något bättre. Men hur som helst, bort åker han ju. Och med Kamala Harris i det här. Och kanske de då vill ta in
Hillary, men det är inte trovärdigt. Men Michelle Obama skulle de älska att få in där. Men, ja, vi får se i alla fall. Men det som händer i alla fall, i så fall, om det inte blir avcertifiering, då är ju möjligheterna mycket stora för att det här istället blir någon form av talmanshistoria då. Fram till, ja, från när kan man väl säga egentligen, oklart, men senast då när det här valet är så att säga klart, så blir det det. Och sen så efter då, när det här är, ja, de två åren har gått så att säga, då kan han ju göra det här till någonting annat då, och då kanske man kan förvänta sig att Michelle Obama, hon får vara president en stund, skulle man kunna tänka sig. Det vore ju liksom lite hyggligt sådär att visa att det spelar faktiskt ingen roll. För här har vi lite grejer på, ja, din bättre hälft, om vi ska kalla det för det. Mike kanske blir sur då, jag vet inte. Vi vet ju inte riktigt hur det är med någonting i de här sammanhangen. Faktiskt, inte. Ja, och skulle inte det gå så är det ju trots allt några som har ansvar för, ja, upprätthållandet av konstitutionen och skyddet av den amerikanska befolkningen. Och där ingår alltså inte någon gain of function forskning på patogener i andra länder med tester på de här ländernas befolkning. Det gör det inte. Och som Donald Trump sa, det finns ett företag som heter Ericsson. De mutar sig in i diktaturer och sen hjälper de diktatorer att avlyssna sina egna befolkningar. Så det verkar passa in på det här med Latinamerika ganska ordentligt. Ja. Så, och de här lydiga diktatorerna, de förstår ju vem fan det är som bestämmer. Så är det också. Mm. Och om det är samma jävla gäng bakom Ericsson som det är bakom den här jävla patogenforskningen med hjälp av den där gensaxen, ja, då är det nog svårt. Och förresten har de inte ju tydliggjort de här sambanden genom att flytta massa forskare och labb till Sverige. Det kan inte omvärlden missa alltså. Och samtidigt så råkar det så vara så jävla förhärligt att, ja, de är underleverantörer till den ryska kärnvapenindustrin. Är det verkligen okej för amerikanskt vidkommande i de här sammanhangen? För hur fan vet de där så jävla mycket om kärnkraft liksom? Har de hållit på med det länge eller? Det kanske ska redas ut. Kanske därför Ljungaberg kommer upp. Kan det vara så? Vi vet ju inte det riktigt. Vet du det? Jag har några böcker här. I saken. Ja, ja. Så kan det ju vara ibland. Lite kul alltså. Gällöberget där, det måste vi göra tillbaka till vapenfabriken. Det skulle ju vara jävligt coolt alltså. Ja. De kan ta sin jävla skidåkning utomlands istället. Det kan de göra också utomhus i alla fall. Ja, ja. Som sagt, president Joe Bidens son kopplas till biolaboratoriet för kemiska vapen i Ukraina. Det säger det ryska försvarsministeriet som fortsätter att studera dokument från anställda vid ukrainska laboratorier om hemliga militära biologiska aktiviteter av USA i Ukraina. Och det här är ju, ja, rätt så omvälvande skulle man väl kunna säga lite grann. En annan sak som är omvälvande, det såg vi, ja, vi såg absolut inte komma heller också, det är ju den här, vi har ju tur i alla fall va. Vi har ju den svenska monarkin att luta oss intellektuellt mot här i Sverige. Och ja, vad man ska säga, hur det nu yttrar sig då. Ja, ni förstår, en viss ironi i det där kanske. Men London i alla fall, bilderna har fått stor kritik i brittiska medier. Prins William och hans fru hertiginnan Catherine står i en Land Rover i strålande vita kläder, men de har inga sådana här tropikhjälmar i alla fall. Det är lite synd alltså. Det tycker jag är lite sån, det var lite stylish det där på 20-30-talet ändå alltså. Sen kan man ju tycka att det är kolonialväldes runk liksom. Men vad fan, det där var lite, ja, men så. Det var lite fancy ändå sådär. Man tror, men det kanske beror på när man såg de här grejerna första gången på tv då sådär. Ja, då verkar det, ja, exotiskt sådär. Alltså det var inte så svenskt, kändes det så. Ja, ja, ja. Och Storbritanniens kronprins bär i militäruniform istället då och har ett stort antal medaljer på bröstet. På en annan bild hälsar paret på svarta barn och står bakom ett högt metallstängsel. Jag dör av skam, skriver den konservativa tabloiden The Daily Mails kolumnist Jane Moyer.
Hon beskriver sig själv som en royalist och fortsätter. William och Kates resa blev en katastrof, alltså är en katastrof. Vi har rest tillbaka till 1932 alltså. Ja, vad tider det är. Vi brukar prata om det där alltså. Och följ med nu på de här poddarna som läggs upp här. Ja, vi ska försöka hålla det. Det ligger den uppe nu i alla fall på Spotify. Och ja, vi lägger ut adresser och sådär till det. Och ja, det här är bra. Det är återigen naturligtvis är det kopplingar till historien då, så att säga. Fast det är ju på engelska då, sådär då. Det är ja, avancerat gjort helt enkelt här. Och vad ska jag säga? Vi har rest tillbaka till 32 alltså. Och William och Kate är schyssta och charmerande personer, men de ser ut som reliker, skriver Claire Forge i The Times. Den senaste veckans negativa rubriker i Storbritannien har den här gången handlat om ett annat prinspar än Harry och Meghan Markle. Nu är det Storbritanniens kronprins William som uppges ha gjort bort sig. Ett officiellt kungligt besök i Karibien beskrivs av en del som en fars och av andra som en bekymrande påminnelse om Storbritanniens tid som kolonialmakt. Och det kan man ju säga ligger ju lite i ropet när det här med skatter och sånt kommer in i bilden. Och det här med att det är brittiska kronans fögderi, som, eller så att säga jurisdiktion, som verkar ledande här. Och det är ju inte många av de här som inte tycker, eller många av de här länderna som tycker det är rätt dåligt. Och till och med Labour-ledaren Keir Starmer ger prinsparet kritik. Han beskriver bilderna från resan som något från vårt förflutna, men han berömmer även William och Kate där, och i en intervju med radiokanalen LBC för att paret har varit villigt att diskutera samhällets framtid. Och vi har ju under rätt så lång tid påstått att det här samhället har, ja, så att säga, mist sin samfunktion, och det är bara, ja, det är enväldigt. Alltså det har det varit hela tiden. Något jävla samvälde har aldrig varit frågan om. Men i bästa fall hade man då en vice kung. Alltså det, ja, roi på franska då. Men på engelska blir det viceroy. Ja, ja, det är sådär. Lite sådär helt enkelt. Ja, och samväldet består alltså av 54 länder här, och som har hört i det brittiska imperiet. 34 av dem har valt att inte stanna kvar eller ha kvar drottningen som överhuvud längre. Då. Under de senaste åren har allt fler av medlemsländerna diskuterat om de ska bli republiker. I bland annat Jamaica får en kampanj som ska avskaffa monarkins stöd av framträdande politiker. Och under prins William och Kates besök till Jamaica, eller på Jamaica kanske till och med, förklarade landets premiärminister Andrew Holness för prinsparet att landet tänker bli en republik, och han valde ju tillfället, måste jag säga. Han säger kanske någonting. Samtidigt hölls demonstrationer i huvudstaden Kingston för att kungahuset skulle betala skadestånd för Storbritanniens roll i slavhandeln. Och någonstans får man väl säga så här, men vi har ju en monarki liksom. Ska vi begära att kungahuset, de kan inte ha hjälp av Investor, ska de betala skadestånd till befolkningen i analogi med det här, för vad de har ställt till med? De har ju rimligtvis varit medvetna om vad de har gjort. De kan inte komma och säga att de inte fattar någonting om vad, allt som hände. Det går ju liksom inte längre när de är tvungna att flytta hit biolabben, och det kommer fram att de är underleverantör till rysk atomvapenforskning liksom. Nej, men det duger inte. Då kan man inte säga, det kommer de inte göra heller. Man bara säger att det här ser konstigt ut. Förklara det här för mig. Ja, så jag förstår det ordentligt. Hajar du? Ja. Ja, ja. Men hur som helst. Ja. Ja, vad ska vi säga? Demonstrationer är alltså inte ovanliga när de här dyker upp. Men den här gången har medierna i Storbritannien valt att fokusera på just dem och kritiken mot prinspar. Den 8 dagar långa resan till Belize, Jamaica och Bahamas gjordes i samband med drottning Elizabeths jubileum. Så hon satt på tronen i 70 år. Drottningen och hennes make prins Philip gjorde samma resa 53 alltså, och senare 2002. Sen dess har Storbritanniens förhållande till länder som Jamaica skadats av
Windrush-skandalen, alltså det brittiska inrikesministeriet felaktigt deporterat många brittiska medborgare med rötter i Karibien till länder där en del av dem aldrig bott. Samtidigt har den brittiska kungafamiljen skakats av anklagelser om rasism. Den riktades först och främst mot dem av prins Harrys fru Meghan Markle i intervju med Oprah Winfrey. Enligt de brittiska tabloiderna är prins William upprörd över hur hans resa beskrivs. Han har hållit ett krismöte med sina närmaste rådgivare. Prinsen släppte även ett sällsynt uttalande när han uttryckte sitt stöd för de länder inom samhället som väljer att bli republiker. Han tillade att besök till utlandet är en möjlighet att reflektera över saker. Man lär sig så mycket. Ja, vem vet, han kanske inte ens vill ha det här längre. Han är inte ens kungahuset själva. Och den viljan kan ju möjligtvis gå i gravet då, i graven med Elisabeth den andra här nu, tant Elisabeth. Ja, men i de brittiska medier diskuterar man ännu en gång kungafamiljen och monarkins framtid. Konflikten mellan familjen och prins Harry och hans fru Meghan kvarstår. Drottningens son prins Andrew är fortfarande en skamfläck på grund av sitt koppling till sexförbrytaren Jeffrey Epstein. Inga svenska associationer där inte i något som helst sammanhang. Nyligen valde prinsen att betala en obestämd summa pengar till Virginia Jaffray som stämt honom i en civil domstol i USA och anklagat honom för att ha förgripit sig på henne där när hon var mindreårig. Drottning Elisabeth har hållit sig i skymundan under de senaste månaderna och dragit sig ur flera tillställningar. Orosmoln hänger över hennes hälsa och hon har nyligen återhämtat sig från insjuknande i covid. Är det här början på slutet för monarkin, frågar sig Jan Moir i en kolumn om prinsparets resa och fortsätter. Antagligen inte, men det är en påminnelse om att framtiden ser komplicerad ut i en värld utan drottningen. Ja, det kan man ju kalla för veckans jävla understatement helt enkelt. Så det är små saker även i den ändan, och det gäller naturligtvis även Sverige. Sverige måste bli republiken. Vi kan inte ha den republikanska föreningen med då motsvarande såna här människor som Birgitta Olssons för detta partisekreterare eller politiska sekreterare som generalsekreterare. Det går ju för fan inte, det fattar vem som helst alltså. Utan det får ju bli städning i det där tramset alltså. Men som sagt, vad vi ska ha någon republik ska vi väl ha, men sen behöver vi väl kanske inte, ja, sen kanske vi ska ha personval helt enkelt. Så kan de som vill vara politiker ställa upp för val då, och då får de redovisa vad de ska hålla på med. Och så kommer det garanterat att finnas människor som tänker vakta det här alltså. Det ska man inte vara osäker på. Och öppenhet och transparens är det som gäller då i de sammanhangen. I det här? Mm. Och vi kanske inte ens har något val. Det kan ju vara så att omvärlden föredrar. Och tänk att de är väldigt många fattiga i den här världen. De har bara att vinna på öppenhet och transparens. Sen kan ju vi säga vad vi vill. Vad sa Lavrov? Alla ska betraktas lika. Mm. Vad synd då. För de som inte vill bli behandlade som alla andra. Trist historia. Ja, ja. Det kan man ju tänka lite på kanske. Och jaha. Så det är när man tar upp Hunter Bidens roll i finansieringen av biokemlabben i Ukraina på militära genomgångar. Då är det ju som det är liksom. Ryska alltså genomgångar. Det är ju liksom, det finns ju inte så mycket att säga kvar egentligen. Utan det mesta blir ju med viss automatik sagt då. Och han är lite kul, Zelenskyj, i den mån han inte har massa förrädare inom militären. Så läxar han upp diplomater då och påstår då att med all respekt, men om det inte blir några vapen, sanktioner eller restriktioner för ryska företag så kan ni vara vänliga och se er om efter andra jobb, säger den ukrainska presidenten och tillägger. Jag väntar på konkreta resultat av våra representanters arbete i Latinamerika, Mellanöstern, Sydostasien och Afrika. Jaha. Ja, men det är ju kul. Ja. Det får man ändå ge honom. Bra jobbat där alltså. Faktiskt. Jaha, och sen har vi tramset här hemma då. Den här jävla passikivi då igen då.
Och svenska vapen har varit oväntat effektiva liksom. Och det här jävla svamlet som de här mellancheferna håller på med där. Alltså det, ja, sådär va. Sådär, helt enkelt. Det får man ändå säga nu här. Det är, ja, som sagt, det är vad det är. Och ja, kriget skapar rush till Saab och Volvo på börsen. Och som sagt, börsen är inte ekonomin. Det är liksom någonting helt annat. Det är en finansiell teater och ingenting annat. Och ja, det är bara för att börsen kraschar så rasar inte ett enda hus, inte ett enda träd, ingenting. Egentligen så är det inga fysiska betingelser som förändras det allra minsta av det. Utan istället sitter det en rätt så skev beskrivning av verkligheten. Som växellåda bort till den här illusionen. Ja, det kan man ju säga. Det blir nog växla om den här växellådan lite, det är nog det som står på, ja, det är på agendan på många håll och på en del håll i synnerhet faktiskt. Ja, Salomonöarna ingår säkerhetspakt med Kina. Det är ju så att en del kan ju stava till BRICS då och förstå vad det är som händer, och det är ju liksom inte mycket idé att hålla på som Wolfgang Hansson och det här gänget. Det, ja, det båtar föga som man brukar säga. Och Indien köper kraftigt rabatterad rysk olja, och då kanske man ska börja fundera lite här nu. Det här med oljepriset i grund och botten, vad är det, vad beror det på nu då? Vad kostar det att ta upp den här olja? Kostar det lika för alla det eller? Nej, det gör det ju inte. Nej. Och vad kan det kosta då till exempel att ta upp det där? Ja, mellan 15 och 25 dollar fatet kanske det kostar. Mm. Men vad är det som kostar sen? Sen är det där, det är en kartellbildning där med OPEC. Och det hade att göra med införandet av petrodollarn i det här. Det skulle sugas ut mycket dollar, så mycket som möjligt. Det skulle bli större freeride-effekt ju mer oljan kostade alltså. Så behövs det mer dollar. Mm. Och det kunde då amerikanerna växla in andra länders valuta för sen. Och exportera sin egen inflation. Ja, sådär. Det är ju lite sådär, lite tråkigt faktiskt. En liter diesel kostar under 6 spänn i Ryssland. Mm. Och anledningen till att den kostar 26 i Sverige, den stavas Rosenbad. Mm. Så enkelt är det med den saken. Jaha. Vattenfall hotas av jättestämning i Nederländerna. Nederländerna krävs på miljarder, och i det här fallet så, det här är en gammal käpphäst för mig då, det här med de här jävla energibolagen, och Fortum var ett sånt alltså. Man alltså byggde in i Stockholms fastigheter då att, ja, man satte en huvudmätare längst ner, men man satte mätare ovanpå också, så de som befanns ovanför i fastigheten, de betalade också sina elräkningar, men den som betalade hela fastigheten, den satt längst ner alltså. Och det här satte man i system, och det är alla län, eller alla städer som har ett tulhus har såna här saker. Så kan det bli ibland bara. Det är sånt som bara händer alltså, utan någon har planerat eller tänkt eller sånt där. Det är bara så. Och när de åkte fast för det här då blev det ju ett jävla liv då naturligtvis. De betalade faktiskt pengar. Ja, men då hade ju det där bolagsförvärvet, var det ju tidigare var det konkurser och sådana där, ändå bak till 50-talet. Så när man la ihop allting och det här, sådana här högeffektsanläggning och uttaget på timme och sådana grejer, så blev det rätt mycket pengar, och det blev de inte så råda. Då blev de rätt sura, helt enkelt. Och så var det en till sak som vi var inte så nöjda med varandra. Sådär. Och så höll du på sådär mer eller mindre. Ja, och ja, jag sa i alla fall att vi får väl se hur det blir på slutet här. Ni vet ju ungefär vad det kommer hamna i. Och nu har vi hamnat där, och nu får vi se hur det blir. Nu är det i alla fall de som sitter här. Och man kan väl säga nu en affär. Jag vet inte om Molnar gjorde någon bra affär där. Det vill till att hon har jävla förklaringar alltså. Det kan ju vara så att hon, den här Granholmskan, hon fick kliva i hon alltså. Mm.
Och hon klev ju i med moddan där och det här med bussarna, batterierna, laddningsbara. Ja. Och moddan ville inte gå på KF-förhör. Nej, man vet ju inte. Någon kan ju fan av misstag säga fel saker. Det kan ju vara både det ena och det andra det där. Och ja, det är ju, man har alltså institutionaliserat det här och satt det i system alltså. Och ja, man tar fel betalt helt enkelt. Sådär. Och man har ju gjort miljoner upplägg på det här. Det är ungefär som amerikanska valfusket 2020. Alltså man har gjort på så många sätt man kan helt enkelt. Och sen får man väl driva det processvägen om det är så mot de här energijättarna. Och för alla hugade spekulanter som, ja, vi förstår att det går faktiskt att processa sönder folk och fä. Finansiellt alltså. Så det är liksom inga svårigheter. Om man säger som så, fråga Stormy Daniels. Nu har de väl i och för sig fel i sak, så det var väl inte mer med det, men ja, egentligen. Men exempelvis i alla fall. Jaha, och ja, det är ju tråkig historia kan man tycka också, mycket av det här. Och många av de här avarterna kom ju fram, alltså, och vad ska vi säga? Verizon i alla fall följer på börsen då. Då steg Hans Westbergs bonus. Alltså han sitter ju alltså i BlackRock styrelse och han har varit verkställande direktör för Verizon Communications sedan 18 alltså, och ja, ordförande också. Och man kan ju ställa sig frågan så här, hur kommer det sig egentligen att de amerikanska bolag har samma verkställande person som styrelseordförande? Kan det ha någonting att göra med ansvarsutkrävandet att göra, det möjliga ansvarsutkrävandet? Mm. Alltså man kan säga, om man tittar på svenska bolag så verkar det som man på något vis har anammat ett system där det verkligen inte ska gå att utkräva ansvar. Det ska ju liksom vara den verkställande handen som ska hänga, så den kan man ju bara sparka och ge en fallskärm. Sådär. Mm. Var det EU ville ha någon lagstiftning där om utökat ägaransvar, va? Var det inte så? Och det var några som var jävligt emot det där också. Ja, ja. Man vet ju inte vad det kan bero på. Ja. Och som sagt, den här Westberg alltså. Ja. Ja. Han kom alltså inledningsvis till Verizon som teknikchef i augusti 18. Blev han vd alltså. Och mars 19 blev han även ordförande. Ja. Och han sa upp sig från Ericsson 16. Mm. Och han har ju varit i farten med de här, med de här skitaffärerna. Det har han i fingrarna. Kanske han måste vakta sitt arsle också. Det här stacklet måste ju på något vis ha en anledning. Jag undrar, ja. Robert McNamara kom upp då, och det här med Vietnamkriget. Jag vet inte, det är ju lite speciellt. Det är också den här jävla, ja, gnölig, jag vet inte vad alltså. Men ett riktigt djupa statentroll alltså. Ett riktigt jävla djupa statentroll. Och de här försöken till analyser som kommer, det är ju liksom i de här artiklarna. Det är ju, ja, vad ska man säga? Det är vad det är liksom. Man har ingen koll på vad egentligen det här är för någon kraft eller vad den består av, för någon intressen och så vidare. Man har ingen aning om det, de bara säger något. Och det ska man kanske fundera lite på varför det är så. Men annars är ju personerna i tid och tiderna är ju liksom så här redovisade bra då. Och Vietnamkriget, men den stora grejen med det där, det tar man ju inte upp. Och det är ju den där jävla kryptografmaskinen. Jag menar, det här hade ju inte kunnat vara så där långt i det här kriget. Om inte Vietcong hade tillgång till bakdörrarna.
i så mått då. Och det är möjligt att man flaggar för det här nu på något vis eller börjar ta upp det för att det ska, så att säga, finnas etablerat som tanke att det kan vara någonting i den riktningen. Men som sagt, med kännedom om vad den här kryptografhistorien var för någonting, så är det ju som det är. Och det är ju bara det. Näst alla jordens floder är förorenade av läkemedel. Men de här läkemedlen består av kemikalier, kan vi säga. Så är vi tillbaka där vi var från början då med BASF. Sådär. Och ja. Och som sagt, idag är ju en fantastiskt stor dag. Det här med att man måste betala för oljan i rubeln. Och rubeln är kopplad till guldet. Och det här gör ingen sommar för den amerikanska dollarn. Sådär. Och det måste vara så. För folk måste börja tänka. Folk måste börja förstå. Faktiskt. Kina är väldigt beslutna om att förstärka banden till Ryssland, säger man ifrån Pekings sida. Och det är liksom med anledning av kriget i Ukraina, eller vad man ska kalla det för då. Och det är väl inte så mycket att diskutera om det ställningstagandet. Det är ju bara vad det är, faktiskt. Och många tycker väl att det här är lite tråkigt. Kan man tänka sig. Några stycken i alla fall. Ja, svenska befolkningen till exempel. Vi tog upp igår med dagens skifer. Det visade sig naturligtvis den här flashiga ombyggnationen av stationen i Sundsvall. Naturligtvis de har haft fingrarna i också. Och hela kåken höll på att rasa. Jag vet inte fan om det inte snart är lika bra att man river det där skiten alltså. Ja, jag vet inte. Kommunhuset måste nog fan rivas och göra något annat av i alla fall. Ja, jag vet inte. Det är helt otroligt alltså. Det finns ju inte någonting som händer i Sundsvall som inte är kontaminerat av de där jävla dårarna. Faktiskt, det verkar helt otroligt. Speciellt, speciellt, speciellt alltså. Och som sagt, Clinton förlikas och de betalar böter för de här stilldossier förehavarna de har haft med Perkins KJ och med Fusion GPS. Och Sverige plockar hem hit Biokemlab som håller på med gain of function på eller forskning på patogener. Ja. Och där har man då fråga Turkiet om man får köpa drönare som man kan spraya med då. Ja, och räckvidden är klart inom. Eller så man kommer bort över hela Vitryssland och bra bit in i Ryssland med det här. Det är fantastiskt bra det här alltså. Det verkar lovande. Det är klart de ska få fortsätta med det där. Det tror fan det liksom. Ja. Och de är rädda för att ryssarna, eller kanske så att turkarna, ryssarna, kineserna, alla de ljuger ihop. Och de enda som talar sanning, det är de som där, som ser ut att vara skyldiga. Det är de som är de enda som talar sanning och alla andra bara ljuger. Man kan säga så här Kafka-processen alltså. Ja, det har gått varvet runt nu. Det har gått varvet runt nu helt enkelt. Så är det. Det går bara så långt. Ja, och som sagt, när Hunter Bidens förra affärskollega erkänner allting då, där, då är det ju som det är liksom. Då finns det inget kvar att prata om egentligen. Och vi har en fantastisk tid att se fram emot i det här naturligtvis. Det är ju helt otroligt vilken utveckling vi står inför. Och det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Det kan man säga. Och det är en jävla fart. Och vi är väldigt tacksamma för allt ni gör. Vi är särskilt tacksamma för att gå över på Swish och Patreon. Och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och att ni följer Telegramtjänsten.
Och med det, kära vänner, så önskar vi er en trevlig weekend. Och om inget annat inträffar så kommer vi att höras på måndag. Okej, trevlig helg.